Hej, mitt namn är Sofie Lindén och mitt gymnasiearbete handlar om olika gestaltningar av seriemördaren Ted Bundy. Studiens syfte var att undersöka hur Bundy framställs i dokumentärserien Conversation with a Killer, The Ted Bundy Tapes, samt boken Ted Bundy, Conversation with a Killer, för att därefter jämföra gestaltningarna. Metoden som användes var multimodal kritisk diskursanalys, där följande fyra delar valdes ut. Lexikala val, metaforer och liknelser, vinklar och musik. Resultatet av studien kom fram till att båda verken gestaltar Bundy som en familjär och en fasansfull karaktär, vilket även är den stora likheten mellan de två verken. Skillnaden var i hur stor utsträckning samt vem eller vilka som gestaltade Bundy på tidigare nämnda sätt. Och det som jag skulle vilja veta innan jag påbörjade mitt arbete var att skrivprocessen är krävande. Och för att underlätta för er två som ska skriva era gymnasiearbeten i höst skulle jag därför vilja ge er tre tips. Skriv om ett ämne som intresserar dig eller som du vill ha mer kunskap om. Håll dig till deadlinesen för att slippa stress. Och kommunicera med din handledare. Det var allt för mig. Tack så mycket!